av en massakrerad ömtålighet. 13 scener ur Nicanor Teratologens roman Äldreomsorgen i Övre Kågedalen. Bearbetning och regi Britt Edvall. I rollerna morfar Ernst Günther, Pyret Örjan Ramberg, han Jonas Uddemyr, hon Sissela Kyle, Expressen och Aftonbladet med flera, Göran Forsmark. Demoner, vindar och råttor, Jonas Forsell och Pia Olby. Kågedalens nattskogar rymmer fler onda sagor än någon förmår ta till sig. Gårdarna ligger en bit från vägen, alla med egen och lång uppfartsväg. Man vill veta vem som kommer, man har gjort sitt. En spindelväv av skogsbilvägar leder ingen vart. Allt är dömt att huggas ner och fraktas bort. Granarna är större och mörkare här. De borgar för ett svårmod starkare än livet. Mänskliga övergrepp förmår inte beröva bygden dess kärva höghet. De åldriga inbyggarna hänger sig en efter en, tyst, stilla och sakkunnigt i de övergivna fusens takbjälkar. Ingenting är så mycket att orda om. På den tiden fick man vara enfaldig och skygg utan att det var hela världen. Det måste vara skönt att leva då, morfar. Ja, det var släntligt. Vi tog Gud i hågen när helst vi fick lust. Vi sköt oss själva. Vi var rasrena och renrakade. Och vi fortplantade oss med stil och smak. Långsamt och förståndigt. Morfar är snygg i ansiktet, fast det är en smula rynkigt. Vi karar, vi är han är världens bästa morfar som jag älskat. Kom samman i gamman. Men det fick inte bli för många av oss. 5000, det var en övre gräns. Men något ont var på väg. Något som skulle förstöra allting. Kvinnorna? Kvinnorna. Sämre sorten. 3 öppningar. Hylfbärare utan stake. Ett mörker sänkte sig över landet. Rykten kom sörifrån, men först kunde ingen tro vad som sades. Det knäppar, spelas du blir kall. Umeå. Man visste berätta att några långhåriga varelser hade landstigit. De förvred huvudarna på stadkade rövbökare. Men alla trodde det var munväder. Men det var vidrig realitet. Och det skulle vi fortare än vi anar få erfara. Visst är han en bra berättare, morfar? De spred sig som en kallbrand. Snart var de uppe i vindeltrakten mellan Trolleberget och Hägnäs. De kom in till kustvägen via bygde Årnäset och Lövånger. För då skulle vrålknullarna ha gjort processen kort med dem. Men inlandsgubbarna, de var för milda i nyperna. Vana vid fria seder och oregelbundna mattider. Ingen sa åt någon annan hur saker och ting skulle vara. Inga tider att passa. Gud giv att kustvärnet hade fått mosa dem innan det blev för sent. De spred sig till Pompeji och Sirapsbacken och nästlade sig in med pyssel och mys. De tog sig till Gork och Träsk loss, men bilden blev skarpare. De var kortbenta, smalaxlade, steatopygiska. Vadå? Här är jätteröva och hade snuskigt svullna bröst. Kallblodiga och hjärtlösa som kräldjur. Fick de inte som de ville så låtsas bränna dem. Man rev sitt och tappade hakan, növ sig i armen. Hur kunde rättskaffens barbarer besuka sina kukar på detta sätt?
Morfar darrade av sinnes närvaro under marsvinshalsduken. Skogen vaktade hans mörka saga. Den eviga kampen mellan ont och gott. Ett ord som än idag är det fulaste som finns hördes allt oftare. Fitta. De hade fittor, sades det. En sorts pälsdjur. Lerar och saftigare än anus. Och inte lika hedniskt trånga. De som prövade på dem var sålda. Det var fittorna de använde när de tog nålan ifrån oss. Jaha. Och ögon som bitterljuva svek, munnar med ekorrflinka tungor. De närmade sig obönhörligt, smög nattetid in i kamrarna och började snaska. Vampyrer? De kom till Frauchelen med en sträsk. Vi beredde oss på den sista kampen. Sen bröt de igenom förskansningarna. Gumboda, Kankberg, de störtas över oss. Våra bästa föll, blödande ur dödliga sår. Vi vek inte en tum, vi gick hellre under än att kärvänligt sörpla. De var 100 mot 1. De var som lämlar. Moderna karar med riktiga jobb och sunt förnuft. Lismande sippa, litliga fittor. De kom en och en som när de flottade propsen. Vi tåga mot dem ur de ändlösa, ödsliga storskogarna. Vi hade yxor och bredsvärd och spjut. Och vi förstod att använda dem. Marken bävade när den drack vårt rena blod. Djuren kom till vår hjälp. Grottbjörnar, polarvargar och sabeltandade tigrar. Jätteharar. Men mausrarna mejar ner dem. Pyrarna skyddar vi med våra sista krafter. De skulle ingen ta förrän vi fått vårat. De dräpte oss i tusental, stympa och skymfa. Blodskam och köttfrossa. De var sluka som fenicier. Och kåta som etrusker. Och grymma som israeliter. De hjärntvättade och sårade krigsfångarna och pyrerna. Fick de att älska fittan och allt annat som gör livet till ett helvete. Som är arbete och nykterhet och gudfruktighet. Stat och polis och läkare och militärer. Kung och fosterland. Kontor och fabriker och banker och kritiker. Inte tala om byråkrati och marknadsekonomi, myndigheter och institutioner och parlamentarism och massmedia, intellektuella och en allmän opinion. De har dödat fantasin, äran och extasen. Men vi var några som kom undan. Vägrar låta oss tämjas. Och ruva på vår hemd. Spillror av en härlighet. Som jävlarna hos Milton. Och jag är själve Satan. Han som anklagar människorna inför Gud. Oj. Vi levde i det fördolda så nära döden som möjligt. Ödegårdarnas djurmän. Bakvattens marodörer. Djupfrediga ulvhednar, avfolkningskufar. Nu är vår tid här. Jag kallar er till strid. Jag följde efter sig, som ett töcken. In i mörkret, tystnaden, kylan och ensamheten. Thank you.
där vi kom ifrån och dit vi ska.